allihopa, hoppas allt är superbra med er. Jag har tagit mig hela vägen ner till Liseberg. Och det enda som saknas är Thomas. Så att han hälsas jättemycket till er och är hemma och kurerar och hoppas på att vara tillbaka snart med grym energi igen. Så idag ska vi alltså få följa med in i korthuset. Det är Lisebergs nya extrema Halloween-satsning. Det här kommer bli läskigt, det här kommer bli spårat. Det kommer bjudas på skrik, vill jag lova. Alltså jag känner redan nu när jag tänker på det att pulsen går upp. Så jag tror att vi tar och kilar vidare så drar vi igång med dagens video. Och här har vi någon annan som ska in i korthuset. Jag gillar micken. Ja, den är rosa och fluffig då. Är du taggad på korthuset? Jag har ingen aning om vad som händer. Är du lite rädd? Jag är ju livrädd för skräckfilmer så det här är inget. Det kommer bli spännande. Nej. Är du taggad på korthuset? Ja, men det är jag. Är du lite rädd? Ja, men det kan jag känna att jag är. Alltså jag kommer vara den som skriker. Du, mig. Då lär vi gå tillsammans. Alltså det sjukaste har precis hänt. Johanna Berg bara, känner du igen henne? Jag bara, nej. Och då skäms man ju lite. Och sen så bara, nej men det här är Emma. Vi har alltså varit hemma och sen, jag och Thomas gjorde en video för typ 3-4 år sedan när vi kom till Göteborg. Det var ett samarbete med Dr. Röttger med så här pizza. Och då behövde vi hitta någon så vi kunde gå hem till och värma våran pizza. Och det är Emma. Vi kan kolla på det lite sekunder bara. Nu ska hon springa och fråga den här tjejen om hon bor här. Ja, då sa vi Emma. Alltså Emma, du är suverän. Jag sa precis, vart är alla goa göteborgare när ni behöver dem? Ja, hur sjukt är inte du? Och nu ska vi hänga i korthuset och skrämma och bli skrämda. Ja, riktigt jävla skrämda. Nej, men jag kommer ju skrika. Ja, du är taggad. Jag är så taggad. Åh, här är han, Kim! Hej! Välkommen in! Åh, välkommen tack in. Så mycket! Hej! Det man bara kommer in bara välkommen så blir man liksom serverad direkt. Vilken jävla stjärna du är! Underbart! Tar och värmer upp starten på den här kvällen med lite goa popcorn och en liten Pepsi Max. Innan det är dags att faktiskt dra upp till Helix. Så är ni taggade på Helix eller? Ja! Alltså det här kommer bli så sjukt bra, jag älskar den här karusellen. Jag ska bara sätta och smaka på lite kameror så ni kan få åka med. Ni måste få åka med, det här är ju världens bästa bredavbana. Det är typ som min dröm att få göra det här, att få åka flera gånger i rad. Tack för att ni uppfyller våra drömmar. Ingen bara. Det är fantastiskt. Det är bara kul att ha det här. Alltså det är underbart. Det är så magiskt, men det är nästan läskigare längst bak. Eller jag vet inte. Det är framåt här i början, man med. Ja, det är det som upplevs, det är helt sjukt. Hur många är vi? Vi är sex stycken. Vi är sex stycken. Alltså så ni, vi är sex personer. Jag känner bara huvudet. Nu kör vi! Längst bak på hem. Längst bak. Okej, okej. Nej, jag klarar inte det här! Det där var sjukt! Det där var sjukt! Oh my god, vad sjukt det där var helt sinnet sjukt. Okej, okay. Vi är färre i vagnen så det är lättare i vagnen så nu går det fortare. Åh oh, fy fan! Oh my god, vad fort det går! Känner ni också att man har åkt några gånger nu? Ja. Man känner sig lite weird. Ja, men det känns lite snurrig liksom. Det är som en dålig kväll. Det är fredag. Vad säger vi? Jag tänkte spela in ett nytt mobilsvar nu, det känner jag. Det ska du göra när vi åker. Ja. Hej, välkommen! Så bara... Ja, men längst fram, längst bak, Malin.
Alltså det är helt olika upplevelser. Alltså det, längst det bak, det känns som att man liksom... Man dras, man, du, ja, du dras liksom med såhär. Liksom. Nu Marcus, nu är det längst fram som gäller. Äntligen, jag mår ju lite illa. Jag menar att du är längst fram. Jo, men skit i det. Det är kul. Är det femte gången vi åker femte nu? Femte gången. Ja, vi får åka sex gånger. Ja! Är du normalt när man inte åker alls? Ja, men jag har ju åkt en gång. Ja. Jag satt och skrek sönder mina stämband. Ja, de kommer försvinna i nästa åktur. Round number five. Nu kör vi. Johanna, ding, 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 ding. Nu kör vi. Nu kör vi. Bäst bild vinner. Okej, okej, okej. Okej. Den är ju så bra. Så här ser man ut och låter när man har kört Helix. Fem repor på en gång. Alltså det där var helt fantastiskt. Och så vi snackade om så här, vad egentligen roligast att sitta längst fram eller längst bak. Och det är två helt olika upplevelser. Men båda är så sjukt roliga. Alltså jag känner mig helt maxad. Alltså det där var så kul. Tack som fan Liseberg, så nu drar vi vidare. Du, det där var så roligt. Alltså det var på riktigt. Det roligaste jag gjort. Alltså. Ja men alltså, jag åkte fem gånger. Alltså, det... Jag åkte fyra för jag mådde illa. Jag hade lätt om jag fått åka fem gånger till. Ja, lätt. Är det ett erkännande? Har du inte åkt Felix? Va? Vad är det som bjuds på här? Ja. Har vi, först och främst har vi en rostad kålsallad med en dijonäs. Mm. En dijonäs som är egentligen bionsenap och majonnäs. Den är god då? Det är den mest populära sallad vi har inne på Green Room. Mm. Faktiskt. Så alltså. Vitlök. Så den ska man bara vrida ihop och så bara... Alltså den ser brutal ut. Alltså vilken mat. Sen har jag gjort marinerad seita. Vilken jävla chef. Nu hugger vi in hörni, jag tror att jag måste smaka på allt här ni ser. Det här ser alldeles briljant ut. Vad håller du på att dela ut här? Det är kasse från The Green Room på Liseberg. Ooh. Så kan man ta hem till kidsen och göra det lite roligt. Jaha! Vad sa ni? Var det gott? Mm. Vad smakar det? Var det surt? Om det var. Jag älskar sånt där. Och det här var ju supergott. Skåla! Stanoga. Det finns 52 kort. Ett av dem är ditt. Så nu har vi alltså kollat på filmen inför korthuset här. Och här har jag någon. Det egen hög person. Mr. Jack. Som skickade ut våra blodiga inbjudningar. Klövres. Det är lite ovagligt. Det är lite ovagligt, va? Sådär då. Då kliver vi in i korthuset. Jag älskar det här. Jag älskar hjärtat pumpar hårt om man bara känner och vet
att inom kort så kommer jag bli livrädd. Ohohoho! Jag ska säga ärligt, jag var mer nervös för Helix. Alltså min puls var här, det här tycker jag bara är kul. Det här ser bli skit. Man kommer bli skrämd. Ja men det kommer man, men det är skrämd och kul på ett, alltså kul på ett bra sätt. Helix, det är som maxat. Jag åkte den 5 gånger i rad, det var ju helt fantastiskt. Ja, den var sjukt trodde jag. Ja men nu är ni redo då? Nu är vi redo. Hur är du redo då? Jag är så redo. Precis det. Man känner att pulsen ökar lite och man vet att man kommer bli skrämd. Nu är det äntligen dags. Vägen upp mot Lisebergs nya Halloween-satsning, korthuset. Luta dig tillbaka, ta tag i en kudde. Det här kommer bli läskigt. Nu kör vi. Min pensel, kniven, de små detaljerna, de stora penseldragen. Gå bara efter, du behöver inte hålla i mig. Nej! Jaha. Litar du inte på mig, Anna? Oh my god! Kämpa inte emot. Låt livet flöda över canvasen. Alltså min näsa. Vad gjorde du? Slirade dig. Nej, Johanna Berg skallade precis mig. Är du med? Alltså, hela min näsa. Oh my god, är du med? Jag gillar att jag håller i mig. Ja, jag är exakt så att vi kan slita loss lite. Ja. Lever du? Jag är inte bra nu. Det är inte jag som väljer farten, Johanna som väljer farten. Bli en del av någonting större. Något vackert. Någonting vackert. Dra ett kort. Det är du som är konstverket. Och den var sjuk. Och den var sjuk. Vad var det där? Nej. Och fy fan. Oh my god. Ni måste ta er hit och uppleva korthuset. Det är så maxat. Och fy fan, där var den där jäveln. Känner du pulsen? Ni är helt svettiga. Det går bra. Jag har precis tagit mig ut ur korthuset. Oh my god, det där var en upplevelse. Liseberg, ni har gjort det igen. En Halloween-upplevelse du aldrig kommer att glömma. Tryck på länken i beskrivningen och gå in och boka din Halloween-upplevelse här på Liseberg. Jag tror att jag kanske har flörtat till mig någon här. Ja, vad är det som händer? Här kommer de allihopa. Vad var upplevelsen? Det var så jävla roligt. Ja. Ni är nöjda? Ja, jag har ju fortfarande hjärtklappning. Ja men det kommer vara. Han kanske kommer tillbaka. Här är han, hallå ja. Men ni är nöjda med upplevelsen? Alltså Liseberg levererar. Ja, det är så jävla bra. Skitkul alltså. Och vet ni vad, jag hoppas att ni gillar den här videon. Och vi skickar massa kärlek till Thomas också som inte var med oss, som inte var med oss idag. Vi ses nästa år tillsammans allihopa. Då kommer Thomas med. Ja det gör vi. Hörrni, ha det så bra. Tusen tack för att ni tittade på den här. Puss och kram. Hej då.